Att göra skillnad i världen och varför hänsynslös vänlighet är viktigt. Del 1. I den här videon så pratar jag om varför hänsynslös vänlighet är så viktigt om vi vill göra skillnad i vår värld. Vi tittar också på hur självacceptans och vänlighet är relevanta, inte bara för vår personliga tillväxt utan för att göra positiva förändringar i samhället. Du får också en nedladdningsbar pdf i beskrivningen här nedan med journaltips för att utforska de här idéerna lite djupare för dig själv. Nu när jag har blivit lite äldre så har jag blivit lite mer andlig, och inre frid är ett viktigt mål för mig, vilket för med sig fokus på ett icke-dömande, självacceptans och vänlighet. Min religion nu för tiden är vänlighet och min Gud är tid. Men det som har blivit lika viktigt är mod, beslutsamhet och uthållighet. Och tillsammans så bildar de vad jag kallar för hänsynslös vänlighet. Hänsynslös vänlighet är viktigt eftersom det är många saker som är fel med vår värld. Hur vi behandlar oss själva och varandra. Hur vi mördar och spränger varandra. Hur företag och makthavare beter sig och blir mer och mer korrupta. Vad som händer med vår planet, miljön och den naturliga världen. Det här är inte världen jag vill leva i. Och jag kommer göra allt jag kan. Hur är det med dig? Även om jag kanske är en väldigt liten kugge i det stora sammanhanget så är jag fast besluten att göra vad jag kan. Från ung ålder när jag såg människor bete sig illa så behövde jag förstå varför. Jag frågade mig själv, vad är det som får någon att göra så här? Och när jag inte förstod så började jag se det som någonting normalt och började göra samma sak. Jag började reta och mobba mina kamrater. Senare så började jag med droger och gick med i gäng och ville vara som de stora grabbarna. Makt, pengar och snygga brudar och respekt. Det var ju så de vuxna gjorde, så varför skulle inte jag? Men det gav mig inte den tillfredsställelsen som jag hade förväntat mig. Inombords så var jag fortfarande liten, otrygg och rädd. Och senare så skulle jag fortsätta att tänka mer på det. Kanske fanns andra möjligheter att leva i den här världen utan att behöva jaga mer makt, pengar och status. När jag blev äldre så sökte jag svar på frågor som: varför säger politiker en sak och gör en annan? Varför har vi så många brottslingar som skor sig på andra, förstör och dödar människor för sin egen vinnings skull? Varför fattar stora organisationer och företag beslut som skadar vår miljö, deras anställda, deras kunder och den vanliga konsumenten? Allt detta störde mig. Och om det är en fras ifrån min barndom som jag upprepade om och om igen så var det behöver inte vara så här. För det gör det inte. Jag kallades naiv. Vuxna och medier sa till att det var precis som saker är. Att det inte kunde ändras och att det har alltid varit så här. Vi kan inte ändra systemet. Men jag håller inte med. Naturligtvis, om människor tror att ingenting kan ändras så kommer de inte att göra någonting. Och det kommer inte heller att bli någon förändring. Så den biten är sann. Men
när som helst och vem som helst av oss kan sluta. Vi kan observera, vi kan tänka, reflektera och agera. Eftersom våra individuella övertygelser, handlingar och beteenden kan påverka och förändra saker. Vi har mer makt än vad vi inser. Och när vi grupperar oss så är möjligheterna oändliga. Och här är ett bra citat. Vi behöver motståndskraft och hopp och en ande som kan bära oss genom tvivel och rädsla. Vi måste tro att vi kan åstadkomma förändring om vi vill leva och älska av hela vårt hjärta. Men det är lättare att inte göra någonting och bara beklaga oss. Vi ser alla hur människor begränsar, diskriminerar och skadar planeten och oss själva och varandra. Vi vet att det pågår och det gör ont. Och eftersom vi inte tror att vi kan förändra saker så kopplar många av oss bort det och försöker att inte tänka på det. Och ser hellre på såpoper på tv och dansande katter på Facebook. Med det kanske vi tror att vi lyckas komma bort ifrån våra obekväma tankar och känslor. Men egentligen är de fortfarande där och hånler åt oss. Utmaningen är naturligtvis att när vi stoppar ner saker och försöker att ignorera dem förnekar vi vår verklighet. Och detta förnekande betyder att vi inte är medvetna om vad som verkligen händer med oss. Och det betyder att vi inte kan lugna och ta hand om oss själva på ett hälsosamt sätt. Så istället så distraherar vi oss. Människor tillbringar oändliga timmar med att bläddra igenom nyheter och sociala medier, följa influencers och titta på de senaste tv-programmen. Därför är vi så beroende av våra telefoner och varför människor distraherar sig själva med att äta, tokträna, köpa fler saker och jobba ihjäl sig. Och många fler oacceptabla beroenden och vanor. Och naturligtvis så vill stora företag allt detta eftersom de tjänar pengar på oss när vi är missnöjda och letar efter en snabb lösning. Titta, klicka, köpa. Det är ganska smart egentligen. För distraktion och nöje är så mycket bättre än att uppleva maktlöshet och känslomässig smärta. Men det behöver inte vara så. Förändring är möjligt. Systemet vi lever i skapades av människor, vilket betyder att det kan ångras av människor med tillräckligt stöd av den enskilda människan. Politiskt mod och ärlighet, vilja, pengar och energi. Och hänsynslös vänlighet kan hjälpa. Att vara både hård och snäll är vad som krävs för att göra skillnad. Och om och när tillräckligt många av oss är villiga att förändras. Jag säger inte att det är lätt. Bara det att om vi ser ett problem i vårt samhälle har vi all makt att göra åtminstone en del skillnad eller förändring åt det problemet. Och det får mig att tänka på de franska bönderna. När de utsattes för orättvisor så gick alla ihop. Tog sina traktorer och djur, åkte till stan och helt enkelt blockerade alla gator och torg tills det blev en förändring. Och om vi alla skulle börja göra någonting, om vi alla började tänka större och större, vad skulle kunna vara möjligt då?
Så vad börjar vi göra förändringar? Vi börjar med vår medvetenhet. Vi behöver veta vad som stör oss och hur vi verkligen känner för saker och ting. Och vi behöver ta reda på vad vi vill ha istället. Och detta gör att vi kan ändra våra egna reaktioner och beteenden. Att göra något istället för att ignorera, stoppa ner våra känslor och bara önska att saker och ting var annorlunda. Och det finns 3 riktigt enkla sätt att komma igång. Arbeta för att vara snällare mot oss själva. Att bara göra det visar oss hur man kan vara snäll mot andra också. Vilket börjar göra världen till en bättre plats. Bli medveten om våra egna utmaningar och fördomar. Vi kan erkänna och sen vara lite mildare och förlåtande mot oss själva. Vi kan vara mer modiga. Vi kan säga ifrån eller vidta åtgärder för att åtgärda de saker som vi ser är fel. Och enbart de här 3 sakerna är en underbar start på att göra vad vi kan för att göra vår värld till en lite bättre plats. Men först måste du älska och acceptera dig själv. Så några frågor till dig. Vad kan du göra för att vara modig och agera annorlunda än resten av världen? Att till exempel stå upp mot en mobbare. Hur kan du göra för att göra det möjligt för dig att göra de här svåra moraliska eller etiska valen? Och vad ger dig glädje, lycka och inre frid? Och svaret är att älska och acceptera dig själv som du är. Inte för den du vill vara utan den du är just nu. Du behöver få kontakt med ditt inre och sen vara den fantastiska person som är du. För det ger oss klarhet och ostoppbar inre styrka. Och en viktig sak, sluta döma dig själv. Att döma oss själva får oss att må dåligt och vara fel. Och varje gång vi dömer oss själva upprätthåller vi nervbanor, självkritik och icke-acceptans. Så om du vill förändra världen, vet att det börjar här, hos dig. Du behöver lära dig att älska och acceptera dig själv, oavsett vad. Och här är varför självacceptans är så viktigt för att förändra världen. Tydlighet och självacceptans ger dig tillgång till ditt djupaste och mest autentiska jag. Och när vi är vårt autentiska jag drar vi oss inte för vad vi verkligen tänker och känner om saker och ting. För nu vet vi exakt vad som är vi. Och vi vet vad som är viktigast för oss. Vilket betyder att du också kommer att se vad som är rätt och fel i vår värld. Med en brännande tydlighet. Och allt annat flyter på därifrån. Så hänsynslös vänlighet handlar om att se sanningen. Vad som behövs. Och att vänligt och modigt göra vad du kan för att få det att hända. I huvudsak är hård eller hänsynslös vänlighet ett sätt att vara som kommer att förändra hur du dyker upp i världen. Och när du tar mer action och kliver in i mod och medkänsla som ett sätt att vara, när du lär dig att vara snäll mot dig själv och andra,
så gör du världen till en bättre plats. Plus att du är en förebild för alla runt omkring dig. Så avslutningsvis, du är unik. Och du är underbar, du är stark och kapabel. Du är älskvärd och du är nog. Och om du som jag inte gillar det du ser i världen omkring dig, kom ihåg, du kan göra någonting åt det. Jag accepterar inte längre saker jag inte kan förändra. Jag förändrar de saker jag inte kan acceptera. Ett citat från Angela Davis. Välj hård vänlighet, mod och medkänsla som ett sätt att vara i världen. Så att du kan bli en del av lösningen. Så här börjar du göra skillnad. Och så småningom så blir du någon som förändrar vår värld. Så förändra världen och börja med dig själv. Och tack för att du tittade, och fortsätt att titta på del 2 där jag går lite djupare in i vad vänlighet är. Och kommentera gärna och dela videon till dina vänner, nära och kära, och kanske till någon som du tycker behöver lite extra vänlighet. Och till nästa gång, ta hand om dig, kära medmänniska. Hej!